Ja, men jag tycker det är kul det här med att man har lite olika. Mm. För jag, jag gillar ju ett så här ganska diversifierat. Mm. Så jag har ju också så här fastighetslånsinvesteringar, just, just. jätte Jättelite typ onoterat bara för att jag vill så här testa det. För att det är mm. min vision om mig själv i framtiden. Så nu, alltså, det handlar om typ så här 5 000 här och där. Liksom. Men det är ändå kul att ta det första steget mot någonting. Just. Och det är ju risk om något. Men ja. med en sån liten, liten del av kapitalet så tycker jag att det är kul. Ja, jag tycker det är som ett skattjakt. Skapa det igen med investeringar. Ja, vi ser att fler och fler liksom faller i de fällorna. Vi hälsar dig som lyssnar, eller för den delen tittar, så hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av The Compounding Lounge. Podden där vi pratar om ja, men allt som har med investeringar och ekonomi att göra. Och vi som sitter här idag är Levi, VD och medgrundare, Pablo, teknikchef och medgrundare och idag så kommer vi grotta ner oss lite i ett för mig jätteintressant ämne och område. Nämligen hur vi själva tänker när vi investerar. Ja, men lite så här varför, hur och processen där bakom. Mm. Visst. Det ska bli jättekul att få liksom bena ut det här med, med er och höra mer hur ni gör. Och jag är nyfiken på hur du gör, för du investerar så brett. Mm. Ja, mm. allt, allt möjligt. Som Exakt. Förstört. Men jag älskar det här, i alla fall på senare och börjar tänka mycket på varför investerar man? Och jag tänker att det är bra att fråga sig själv. Alla mm. där ute som investerar, sparar, tradar, ska ha den så här målbilden. För att jag verkligen. tror att man blir liksom mer peppad så och verkligen mer gör det då. Mm. Så jag frågar er, har ni kortsiktiga eller långsiktiga mål? Vad, vad har ni för något? Liksom? Mm. Om ni nu har någonting, någon bild? Ja, jag... Ja, för, för mig är det viktigt att ha en ekonomisk trygghet. Kanske, ja, trygghet. Padding var jag på väg att säga. Lite Nej. mellanrum i ekonomin. Buffert. Sånt. En buffert. Mm. Um, kortsiktigt såklart för att man ska kunna ta oväntade kostnader som kan komma. Um, men också saker man planerar, någon semester eller någonting annat. Um, men sen så vill vi också investera långsiktigt, jag och min fru i börsen, så att vi inte behöver kanske jobba fram, mm. hela vägen fram till pension eller kanske gå ner i tid mm. i framtiden. Nu är det lite svårt när det, när det här är ett eget företag, för man jobbar ständigt, men det är för att det är roligt. Men att ändå ha möjligheten att kunna jobba det. mindre, det kanske jobba tre, fyra dagar i veckan, eller mm. vad vet jag. Uh, och framförallt också att ge vår son en ekonomisk start. Mm. Um, viktigt, om man kan. Om man kan. Uh, men Lite hjälp, kanske hjälpa honom med möbler när han flyttar hemifrån eller någonting. Mycket bra. Du då, men jag, jag har en ganska tydlig bild av just det med att, att jobba mindre för mig. Buffert och sånt är, det är klart att det, det grundar sig i att man har, vill ha en ekonomisk trygghet. Men för mig handlar det inte om en, en trygghet att liksom, eh, kunna ta oväntade utgifter här och nu. Och så där. Det känner jag att det är liksom en, en normal del av en normal budget och det skulle jag kunna ha med vilket jobb som helst utan att investera. Men investeringarna för mig, det handlar om att bygga upp någon form av förmåga att, att göra ännu mer precis vad jag vill. Jag skulle egentligen, jag, är liksom, jag, jag brinner för det vi gör, jag har en passion för investeringar, men om jag fick välja helt fritt vad jag skulle göra varje dag så skulle jag kanske liksom läsa böcker, måla och hålla på i trädgården och bara liksom göra mer kreativa saker och mindre produktiva saker. Och det är liksom det jag sparar för på något mm. sätt. Att jag skulle egentligen ha möjligheten att hoppa av idag och göra det under ett par år om jag vill. Men, men jag vill kunna göra det och känna att jag inte behöver söka mig tillbaka, tillbaka sen. sen. Exakt. Så finansiell frihet tycker ja, du som, jag hör att du... Exakt. Inom men det är inte finansiell frihet att ha 20 Lamborghinis i garaget. Nej, alltså, hava trygg i sin ekonomi utan ja. att behöva jobba superaktivt för det. Exakt, exakt. Och sen som sagt, jag gillar också att jobba. Jag tycker det vi gör är jättekul och eh, tänker inte sluta med det. Men att, eh, men att ha möjligheten, mm. verkligen. Och så känner jag också, mm. exakt samma. Jag, min, alltså mitt mål är ju finansiell frihet och mm. inte för att jag kommer att sitta och dricka liksom, drinka på stranden, utan för att jag vill kunna ha den möjligheten att göra vad jag vill. Just. Och det vill också lite det, därför jag har investerat som jag har gjort ändå under mm. alla åren, fast man kanske inte hade behövt, alltså på papper egentligen, jag tänker typ andra som varit i min ålder, har kanske inte har gjort det. Mm. Men eftersom jag vetat väldigt tidigt att jag vill bli företagare, då har jag känt den här, liksom, motivationen att jag måste ha ett kapital där bakom, för annars kommer jag inte kunna vara företagare. Då Nej. måste jag vara anställd på det klassiska viset. Visst. Så jag har, jag har, och jag investerar nu, för att kunna välja bort saker jag inte vill och kunna välja saker som jag vill. Mm. Precis som, som ni säger. Och det är därför jag liksom bara har investerat stenhårt, och, fast man kanske generellt inte har, andra har gjort det så. Nej, så visst. Ja. Och kanske satsat på företagandet också ja, men precis. i en annan utsträckning. Och kunnat göra det. Jag skulle ja. inte kunna tradea om inte jag hade en, en, ett kapital. Nej, så. det är klart. Hur trader du och hur investerar du? För du både investerar och trader kortsiktigt. Exakt. Den Majoriteten av mitt kapital är i, i tradingen. Mm. Och det är kortsiktigt, volatila småbolag. Även om så här, det här är för min framtid, men själva strategin är kortsiktig. Mm. Så jag handlar på, liksom, vad ska man säga, aktier som går i en range gärna. Så man kan förutsäga lite grann var kommer den här aktien studsa. Så köper jag och säljer i det, de hoppen. Mm. Och det är där min, mitt största kapital ligger. Och sen har jag flera portföljer. Jag har en pensionsportfölj som är lång, långsiktig, som jag inte får röra. Och det är väl det här framtida finansiella frihetsmålet. Sen har jag så kortsiktiga också, typ resa, en, en fest när jag blir 40. Så Aha. jag har både liksom så olika um, konton som jag faktiskt rekommenderar. För det är skönt att ha olika strategier till olika mål. Så, så du har olika strategier och därmed olika innehav i de här Exakt. olika kontona? Exakt, så jag har verkligen småbolag ena som är trading. Mm. Jag har Stockholm. jag har en pensionsportfölj som jag har valt olika bolag mm. som jag har gått lite mer på känsla ärligt talat. Så vi ja. kan prata kanske mer om sen. Eh, och så typ kortsiktiga, det, är bara typ, det här är lite mer index bara för att jag har så lite pengar som bara ska växa. så. Mm. Vad investerar ni i? Stockholm vet jag är en stor del. Absolut. Finns det något mer där? Ja, eh, nej, inte för min del. Jag byter lite eh, krypto i mm. ethereum. Varför har, tycker du att det är kul? <laughs> för jag vill inte välja bitcoin som alla andra gjorde. Mm. Jag, vill göra. jag vill inte vara som alla andra. Eh, jag, jag ångrar inte mig, men jag känner att jag behöver utöka mig även bitcoin bara för att jag kommer inte att trade bitcoin som vår gäst Dominic gör, mm. som vi har spelat in något snitt med, eller två stycken. Det är långsiktiga. Men exakt, bara ja. ha det där liggande. Jag behöver exponera mig mot krypto. Och... Känner du att du kommer att vilja öka den alltså kryptoandelen någon gång i framtiden? Ja, definitivt. Mm. Nu har vi ju, jag har ju utsatt mig mer genom att prata med både Dominic, eh, Arvid, Arvid. Arvid precis. Ja, Trio. trio. Ja. Och då känner jag att blir jag blir inspirerad. Jag blir inspirerad, tack. Mm. Det är jättekul. Och då känner jag att jag, jag måste bara hänga mm. med. Jag förstår inte det helt och hållet. Nej. Eh, men, Så det är ändå den, den risken, för det är inte förknippat med ganska hög risk. Jag tänker att det är också intressant att veta mm. hur riskavert eller hur risktagande det mm. ja, är. Ja, men visst. Men det kommer att vara pengar som inte jag behöver. Och ja. Det är alltid min filosofi, att när jag investerar i börsen så har jag pengar jag, jag inte behöver här och nu. Och Det är klart, det är svider när börsen går ner. 2022 sved. Men, så jag kom, men jag kommer nog inte ha lika stor exponering i krypto som jag har i Aktier. börsen. Men jag kommer nog utöka. Mm. Yes, intressant. Ja. Du Levi? Ja, det, det är intressant det här. för att jag jag tänker att om man hade haft, liksom, det, är lite så här, det är lättare att tjäna pengar när man har pengar. Ju rikare man är, ju mer kan man exponera sig mot eh, liksom större delar av världen. Och har man miljarder som ligger, då kanske man kan köpa lite guld och gräva ner någonstans och fysiskt guld och sådär. Eh, och ha det som en säkerhet. Men jag idag till exempel har ingen exponering mot guld direkt. Men det är för att jag, jag satsar väldigt mycket på aktierna. Mm. Det är så att man kan exponera sig mot krypto genom aktier, aktiebolag som håller på med krypto. Man kan exponera sig mot guld också. Köper man ett investmentbolag så har man oftast där i redan en, en ganska bred portfölj. Så för mig finns det liksom ingen anledning att egentligen kliva utanför aktiesverige. Sen har jag köpt krypto direkt och det handlar mer om att 2017 när jag började handla, då fanns det inte så många bolag, särskilt inte på svenska marknaden som var väldigt aktiva eh, inom krypto. Då kunde man köpa någon certifikat på, på Avanza tror jag. men Just det. Jag tyckte att det var lättare och kändes mer tryggt att köpa och äga valutan det själv. Då. Mm. Eh, Just det. Så jag har både exp exponering mot bitcoin och ethereum men inte någon mer även om jag tittar ibland. Men liksom jag lägger ingen tid på det. så så det blir så här, oh, Hade jag haft tusentals kronor över hade jag kunnat köpa lite här och lite där. Men det är mest börsen och... Ja, det är också en också. ganska, fortfarande, det är ju en, en liksom bitcoin är för snart 15 år, eller 15 år tror jag. Och det är ju, jag tror att det är här för att stanna och krypto är här för att stanna och all teknik som kopplas till blockkedjan. Men jag tror att det är en ganska omogen bransch vad det gäller användarvänlighet och sådär. Vissa kryptovalutor kan man fortfarande inte köpa utan att man kan programmera lite kod själv för att komma åt den typ. Mm. Och det är för mig Ja, jag har inte den tiden. Jag kanske skulle lära mig, men nej. Men jag har inte heller, jag har ju liksom, jag har ju ärvt lite grann. Jag har exponering mot typ fyra hektar skog, vilket är ganska lite i, i de Även som kan skog. intressant. Det är, intressant. Det är ja. inte alla som har mark på det viset. Nej, kanske. exakt. Men det är, det liksom, har gått i min familj i generationer mm. och jag har svårt att, att släppa liksom Nej, det är klart. den. Det är en identitetsfråga ja. lite grann på något sätt. Jag kommer jag ifrån det här, min familj var skogsmän. Nu är jag också det, typ. men i en väldigt liten skala jämfört med dem. Och jag har även ett par stugor som jag har ärvt. Ingen som är värd särskilt mycket pengar i förhållande mm. till min aktieportfölj, men det är både en trygghet och någon form av framtida liksom förhoppningen att man ska kunna ta hand om det och kanske göra, förbättra och eventuellt hyra ut någon gång. Så. Men det är säkert blir det varmare här i Stockholm så kan det liksom flytta Flyta norrut. Exakt. Ja, exakt. Ja, men jag tycker det är kul det här med att man har lite olika. Mm. För jag, jag gillar ju ett så här ganska diversifierat. Mm. Så jag har ju också så här fastighetslånsinvesteringar. Just det, just. Jätte, jättelite typ onoterat bara för att jag vill så här testa det för att det är mm. min vision om mig själv i framtiden. Så nu handlar det om typ 5 000 här, här och där. Liksom. Men det är ändå kul att ta det första steget mot någonting. Visst. Och det är ju risk om något. Men ja. med en sån liten, liten del av kapitalet så tycker jag att det är, det är kul. Ja, absolut. Mm. Eh, och så har jag typ någonting, så typ 1 000 i Novo. Så lite, lite grann bara för att jag tycker att det är roligt att mm. testa på. Och att inte, allt inte bara är börsen, börsen Nej. och så. Så jag, jag är så jag gillar olika spridningar, olika tillgångsslag. Också bara för att jag gillar spridningen i sig, men mm. också att jag tycker om den känslan. Ja, men visst. Det blir lite intressant också, för vi i Stockholm som metodik är byggd för att, för att sälja avkastning. Vi vill ju skapa hög avkastning med vår metod. Och det är ju, på ett sätt är det bland det viktigaste man kan tänka på när det kommer till investeringar. Att se till att man får ut så mycket tillbaka, return on investment, som möjligt. Men return on investment kan ju också vara det här lite mer psykologiska. Bara det att jag tycker att det är roligt att vara delägare i ett bolag. Det är roligt att stötta den här resan. Det är också någon form av liksom livskvalitet i det mm. som man får tillbaka, även om det inte skulle bli en succé pengamässigt. Mm. Och sen har man andra bolag som man kanske bara äger på grund av att man tycker att de har en stor potential Exakt. ekonomiskt. Men om, om ni skulle liksom investera i så här nya bolag, hur tänker ni? Är det typ fundamental analys? Skulle det vara teknisk analys? Vad är den sån här, det här tycker jag är viktigt och intressant och drivs? Mm. Teknisk jag tänker mig, Stockholm. Men vad menar du med nya bolag, så här nya startups? Nej, nej, jag tänker mer bara om du skulle... Om du investerar du investerar till exempel i Stockholm. Ja. Vad, vad drivs då? Vissa älskar ju bara fundamental analys. Vissa mm. vill ha teknisk analys. Vissa älskar risk, liten risk. Jag tänker det är också väldigt intressant att prata om. Ja. Hur tar du dina beslut? Och nu vet jag att du har det mesta i Stocksholm. Ja. Ja, ja. Förstår Nej, du vad fiskare fiskar efter? Ja, jag tror det. Ehm, och jag är väldigt teknisk om mig. Ett yes. och nollor. Ja. Jag behöver se ett mönster. och jag har jag sett det tidigare i historiken, då mm. försöker jag i så fall hålla mig till det. Så inga så pe tal och EBITDA? Och... Nej, inget sånt. Um, jag ser inte att det är rätt eller fel. Nej, exakt. Men vi är ju alla olika mm. och gör på olika sätt. Och det är det mm, som jag tycker är så intressant att prata om och inspireras av. Ja, jag kan tycka att det har mycket att göra med liksom investeringen i sig. att göra. Att vissa bolag kanske, ska man köpa ett investmentbolag som är etablerat, gammalt, på Stockholmsbörsen, då kanske P-talet är liksom en av de viktigare faktorerna för att se om det här bolaget är köpvärt eller inte. Eller eh, vad heter det som man kollar på i investmentbolag? Eh, deras eh, oh, gud. Oh. Ja, underliggande värde, liksom, exactly. vad de är exponerade mot. Eh, substansrabatt kallas ja, det. det är ja, också. Ja. Eh, men eh, om man ska investera i en startup, då kanske kassaflödet är värdelöst. Och P-talet är värdelöst, men eh, det potential. finns... Ja, det är ju med möjligheter ja. att få kolla på. Det är ju så svårt mm. att värdera mm. ett, Exakt. ett småbolag. Det får man ju göra helt annat. Ja. Och teknisk analys för mig, det handlar mer om liksom en, en trade. Alltså när man kanske inte bryr sig om bolaget i sig, utan finns det potential för den här aktien att röra på sig? Mm. Exakt. Och jag är också jag är väldigt tekniskt lagd, så jag är mycket mm. som ni säger. att med min trading, det är ju bara teknisk analys. Mm. Eller knappt ens det. men det, det är graferna jag tittar på. Så det är inte Just. heller något fundamentalt. Nej. Men däremot i min pensionsportfölj, då har jag snarare gått lite mer på känsla. Så här, ja. vad tror jag, det är ingen så här fundamental djupgående analys, men mer så här, vad tror jag den här har framtiden för sig Visst. om tio år? Är det här trenden, kommer den ja. fortsätta, kommer den bli större? Och typ titta så lite grann. Det tycker jag, det tycker jag är roligt. Ja, verkligen. Alltså, man, man pratar mycket om det här att det är svårt att slå börsen på det sättet och att de flesta misslyckas när man handlar på känsla. Jag har en teori om att det handlar mer om att man, man drabbas av panik och skräck och hoppar in och ur och överhandlar mycket. Men i grund och botten att handla ett bolag som inte har någon bra affärsframtid även om P-talet är lågt. Alltså vi pratade tidigare avsnitt om, om cigaretter till exempel. Jag tror att de bolagen kanske har en kan fortsätta växa och kan fortsätta liksom mata sin marknadsföringsmaskin och tjäna pengar. Men i, någon gång i framtiden kommer de att försvinna. Mm. Det är inget jag skulle satsa på till min passion. Nej, även, Det blir ju kortsiktigt. Liksom, ja, då. exakt. Mm. Och även om då pe talet är lågt. Medan, som sagt, ett bolag som, som kanske jobbar med, eh, vi pratade i något annat avsnitt om några som du investerar i som håller på med... Eh, är det vitro Life? Ja, kanske? exakt. Ja. Det var den jag tänkte på, liksom med ehm, fertilitet och framtid. Ja, och ja, det tror jag kommer att bli bara större och större. Ja, så det en sån sak, vad visst. tror jag om 10-20 år? Och biotechbolag som vill bota exakt. cancer, Alzheimers. Mm. Alltså. Det är en hög risk, men om ja. man sprider lite risken så. Exakt. Det börjar bli dags att avrunda. Ja. Vill vi komma med något sista här? Tänk värt. Ja, men vi gjorde ju ett podcastavsnitt med dig, där vi fördjupade oss i hur du trader eller hur? Som mm. mm. du och Katja spelade in. Precis, på, ja. vi får länka för jag vet inte vilket nummer det är. Mm, för det är kul, då kan man grotta ner sig i min tradingstrategi, så, ja. min kortsiktiga då, ja. swing i småbolag. Visst. Ja. Sen tycker jag att vi, man, man ska alltid tänka, man ska gå tillbaka till sig själv när man investerar eller trader. Ja. Och även om man kan exponera sig väldigt mycket mot till exempel Stockholm som metod, så det är inte så dumt att tänka, även att investera i liksom sig själv, sin utbildning, ja. eh, sitt boende, allt som gör att man mår bra och känner att man kommer att må bättre i framtiden. Ja. klokt. Bra sista ord. Mm. Tror vi. Så, jättekul att få spela in det här avsnittet med er. Tusen samma. tack. Och tack till dig som lyssnade på The Compounding lunch.